I slutet av november känns allt så tungt och grått. Men när vi kommer till december finns det ändå lite hopp. Att kylan kanske kommer och det faller lite snö. Men ofta blir det milt igen med regn och slask och tö. När vi tänder andra ljuset i adventen, jag minns mina barndomsvintrar som ett enda vinterland. Då man pulsade i metersnö för att till bussen hinna fram. Och lika jobbigt det var det när stormen blåste hårt. Då såg man fram mot varm choklad och en smörgås lika så. När vi tände andra ljuset i advent, ja, allt det var så spännande den andra advent. När mor stod och hjälpte till på julmässan igen, jag minns att man fick åka buss till Föreningsborg. Där träffade man många, ja det var alltid skoj. När vi tände andra ljuset i advent, sen gick man runt i bettna med tomteblås i hand och tittade i skyltfönstren. Det var ju intressant. Så tog det slut på tid, likadant gör nu som då. Vi satte oss i bil och åkte hem och sov. När vi tände andra ljuset i advent, ja, allt det var så spännande den andra advent. När mor stod och hjälpte till på julmässan igen, jag minns att man fick åka buss till Föreningsborg. Där träffade man många, ja det var alltid skoj. När vi tände andra ljuset i advent, när vi tände andra ljuset i advent,